Men du, hur hårda ska straffen vara för falsk... Hur hårda ska straffen vara för falska barnbarn? Hans! Han heter inte Hans, han heter Frasse. Det har vi pratat om jättelänge nu. Ja, men vi kallar honom Frasse, men han döptes faktiskt till Hans. Han är borta. Var är han? Vem pratar ni om? Jag sa, kan jag få en gång skull få lite kläder? Du ser ju inte ens mig. Jag är helt bortraderad som människa i partiet och som kvinna. Och då sa jag, titta på ditt barn då. Du har i alla fall fått ett barn. Eller du har inte kollat riktigt. Men titta upp och försök behålla Frasse i ditt liv längre än ett, två år. Vad pratar ni om? Det var du som skulle handla om honom. Vi hade ju, det började så bra med söndag. Jag var uppe och lagade choklad och så massa saker. Du har din jävla fetisch. Ska vi inte prata om här nu? Nej, du fick inte med detta. Du fick din chokladsås på pitten. Och sen så skulle vi ut och jag sa men så var det ju. Nu går vi ut med Frasse. Blanda inte in chokladsåsen i detta. Det har inte med saken. Jag Men det kan inte bara prata om din pitt heller. Jag stod på Claes Olsson och provade en skruvdragare. Du var på hennes Maurits och Frasse är borta. Ja, vill ni ropa efter Frasse i micken så kanske han kommer till... Frasse? Kom till informationen. Jag har choklad, så. Nej, det... Nej. Det blir inte...